Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Det är fredag den 8 september. Ja, vi har just fått en positiv vinstvarning från Finnair, men i övrigt är det rätt lugnt på börsen. Och stänger vi på den här nivån så handlar vi kring nollan på hela veckan. Ja, så är det. Vi ska ta avrunda veckan med att prata lite småbolag. Och då har vi såklart tagit hit Erik Hermansson från Humle Kapitalförvaltning och Katrin Jansson från Enter Fonder. Välkomna. Tackar. Du, Erik, det känns som att många är positiva till börsen just nu. Det har vi hört här i Börslunch. Hur känner du? Vad säger mäklarna när de ringer? Jo, men jag tycker det känns ändå som att sentimentet är ganska positivt. Vi fick oss en liten törn i somras. Oron spred sig en del. Men jag tycker ändå så, om man tittar nu, så finns det mycket IPOs på gång. Jag tror att det är en hygglig optimism ändå, tycker jag. Mm. Håller du med, Katrin? Är det lika glatt i luren när de ringer dig? Ja, men jag tycker ju att den sättningen vi har haft är ju ganska trevlig, för värderingarna har ju kommit ner ganska mycket samtidigt som estimaten egentligen har rört sig sidledes. Så jag tycker det känns väldigt positivt också när man är ute och pratar med företagen vad de ser. Liksom, konjunkturen verkar vara väldigt stark och sund. Inga excesser, men alla kugghjul hugger i varandra stadigt och rullar på. Liksom. Så att det är ju det man vill se. Och då tycker jag att det känns som en jättespännande läge just nu. Mm. Många pekar också på säsongsmönstret. Talar om att det ska upp nu kanske i höst efter den här lilla sättningen. Erik, tänker du något på det här, din allokering? Eller? Nej, alltså, jag sysslar inte alls med taktisk allokering. Jag tycker det är liksom meningslös sysselsättning. För det är lite grann av att försöka förutsäga det oförutsägbara med börsen. Kortsiktigt är det oförutsägbara rörelser. Det är därför man får en bra avkastning på börsen. Så man ska bara koncentrera sig på, tycker jag, på långsiktiga trender och koncentreras på att hitta rätt bolag att äga. Att sitta och försöka analysera varför börsen ska gå upp eller ner på en månad, eller tre månader eller en vecka sikt är meningslöst, tycker jag. Du nämnde att det ändå rings lite om IPO-er. Har du träffat en del bolag? Ja, eller? Jag har träffat lite bolag. Försiktigt så rullar det igång, tycker jag. Och det har varit lite fundersam efter sommaren, då, efter nedgången, om det skulle komma. Men jag tror ändå att det kommer in ett antal bolag nu. Och det viktiga blir ju nu att få in kanske något lite större bolag, att det ska lyckas. Mm. Och de känns som bra bolag? Ja, det är tidigt än så länge, då, men det finns bra kvalitativa bolag kvar där ute. Katrin, har du den första hands? Ja, men jag tycker att prissättningen kommer att bli det kritiska också. För jag tror liksom det vi såg i början av 2017, vad jag upplever, så sattes priserna på kanske lite för aggressiva nivåer och köparna fick så lite kvar. Och vi har också sett liksom, under de som har kommit nu i början på året, de har inte riktigt lyckats hänga med småbolagsindex, utan de gamla bolagen har presterat bättre. Liksom. Ja, det gäller att vara selektiv. Ja. Och vi ska ta och fokusera på småbolagen. Som sagt, Katrin har tagit med sig en graf på hur premien har minskat i småbolagen den senaste tiden. Vad säger du om det här, Katrin? Är det rea på småbolagen just nu, om vi tittar på den här grafen? Nej, men det ser väl förut som det brukar göra, höll jag på att säga. Rör sig upp och ner. Vi hade lite högre värdering ett tag sedan i maj-juni innan vi gick in i den här sättningen. Nu ligger vi på nära det historiska snittet och ganska nära hela börsen. För börsen som helhet handlas på knappt P/16 och småbolag till drygt P/16. Och då tycker jag att det är fördel småbolag, inte minst med tanke på den överlägsna vinsttillväxt vi fortsätter att se därifrån. Mm. Erik, du vill ju inte hålla på med så här taktisk allokering, så, men du tycker ändå att det är fördel småbolag jämt, eller? Ja, precis. Jag är biased kroniskt till småbolag. Men det är ju så, bara titta på historiken. Håller man, om man nu kan leva med de här kortsiktiga, oförutsägbara svängningarna, så får man bättre avkastning med mindre bolag över tid. Allra bäst har det gått för microcaps. Vi har på 3 och 5 år så har vi att se att man får betydligt bättre avkastning. Katrin, det är du som har skickat de här. Det är från MSCI, va? Precis. Definitionen på small cap där, det är alltså, den är väldigt vid i bolag från 1 miljard ungefär i marknadsvärde upp till 45. Men vi ser att avkastningen där på 5 år, 175% ungefär, dryga procentenheter, 100 procentenheter då, mer än large cap. Och vi ska naturligtvis komma ihåg att det här har ju varit under en uppåtgående börsfas. Så att det har ju gynnat. Och stora bolag har ju under 5 år mer eller mindre stått stilla vinstmässigt och först på slutet fått se den här svansen komma uppåt. Så att det speglas ju naturligtvis i de här staplarna. Mm. Men betyder inte bara det att småbolagen rör sig mer om vi drar ut den trenden så att vi tar med börsnedgångarna? Då är det fortfarande gynnsamt för småbolagen? Alltså, likviditetsaspekten finns ju där, brukar ju finnas där i nedgångar att småbolag ska drabbas mer. Sen tycker jag att vi har ju en helt annan sammansättning på börsen idag. Vi hade den senaste kraftiga nedgången vi såg efter Lehman, kanske till exempel 2008-2009. Inte minst med tanke på det enorma inflöde vi har sett i indexfonder som framförallt söker sig till de större bolagen på börsen. Så väldigt mycket pengar ligger där idag. Mm.
Erik, nu väntar vi på att du ska säga något. Ja, precis. Nej, men återigen, om man håller sig till långsiktigt då, och försöker ta bort de kortsiktiga oförutsägbara svängningarna, så äger man bra bolag med fina resultatutveckling så får man ju resultat av det. Då kan man egentligen bortse ifrån dem att man är lite högre eller lite lägre ett visst månad, en viss vecka eller en viss dag. Så att det är ju svaret någonstans. Men man får ju leva med högre svängningar i småbolag. Som sagt, det är ju så det ser ut. Vi har haft en jättebra börsperiod och vi har haft ett inflöde av kapital in i markcapfonder som givetvis kan vändas åt andra hållet kortsiktigt. Vi kan väl ta och titta på det. För just den här fina avkastningen man har fått i microcaps, den har ju då gjort att det är ett väldigt stort intresse för microcapfonder. Och vi har tagit fram den här tabellen för att det är ju två stycken stora, Handelsbanken Fonder och Swedbank Robur, har startat microcapfonder i år. Landebofonder har haft sin ganska länge. Diden och Gerge har haft sin i 10 år. Men vi ska komma ihåg att de här innehaven som vi skriver där, det är alltså svenska pengar. Och det som stör oss lite grann är ju det här som du var inne på lite, Katrin. Största innehavet i Landebos microcap-fond är Alimak. Att det är så höga gränser ändå. Ja, det var vi väl båda inne på lite grann. Att vad man ska kalla microcap och vad man ska kalla smallcap. Du har ju en fond som har mycket mindre innehav. Ja, alltså jag, i min värld är det inte där microcaps, men det beror på hur mycket pengar man har att förvalta. Så att man får nog vara försiktig när man investerar pengar i microcapfonder eller småbolagsfonder och titta på definitionerna. Vad handlar det om för bolag man faktiskt köper? Jag tror vi båda kan väl lyfta fram när vi förklarar våra fonder att det vi brukar säga att det är riktiga småbolagsfonder. Men är det inte lite toppvarning också att man väljer att starta den här typen av fonder, microcapfonder? Är det inte då börsen toppar? Ja, det kan säkert finnas sådana. Framförallt brukar det vara branschfonder som dyker upp då på toppen, min spaning. Men, Nu vill vi höra faktiskt lite om vilka bolag det nu är då som ni faktiskt köper. Erik, du har med dig ett bolag som du tycker är lite bortglömt kanske, det är Adnode. Ja, men så är det. Det är ett bolag som omsätter över 2 miljarder och ett börsvärde på runt 2 miljarder. Det är sådana bolag som tickar väldigt många boxar när man tittar bolag. Det är ett bolag som jobbar i en växande marknad, digitalisering av offentlig förvaltning och industri. Man har gjort en väldigt framgångsrik förvärvsresa. Man har förvärvat cirka 40 bolag på 10 år. Det är ägarlett. Staffan Hanstorp, en av huvudägarna, har varit vd i bolaget en lång tid och nu ordförande. Och han har gjort och bidragit till mycket av stabiliteten i bolaget. Så det finns många positiva delar och man är dessutom ledande då inom vissa små nischer, både på europeisk basis och svensk basis. Mm. Och vi kan förklara den här grafen du har tagit med dig på affärsmodellen. Det som har var en hemsko lite grann om man tittar på resultatutvecklingen i bolaget är att många mjukvarubolag går ifrån vanliga licensmodeller. Det vill säga att man får upfront en peng för licensen man säljer till att helt enkelt hyra licensen. Software as a service, man kallar det för. Då får man en hängmatta. Intäkterna ser då skenbart mycket lägre ut under en period innan de kommer igång igen. Jag tror man kan säga generaliserande att marginalerna blir bättre och stabiliteten blir bättre för bolagen över tid när man har den här abonnemangsformen snarare än licensförsäljningen. Men kortsiktigt så får man hängmattan. I Adnos fall det tror jag man liksom är på fotänden av hängmattan när man är på väg upp i den snarare än på väg ner i den. Och du tror inte att det är något som marknaden är medveten om ändå? Ja, men faktiskt är det så att om du tittar på flera mjukvarubolagen så har marknaden missat det lite grann. Och det finns fler exempel på det. I Adnos fall så är det så att det är ett litet bolag. Det finns inte full fokus på det. Jag tycker inte man får full betalt för den fantastiska framgångsrika förvärvsresan man har gjort. Och den kommer kunna fortsätta. Det är väl egentligen det som det handlar om. Och tittar man på multiplarna så kan man ju också lägga till att stabiliteten i bolaget är stort. Över 50% av inkomsterna som i bolaget är återkommande intäkter. Så det här är inget konsultbolag som oftast blandas ihop med, utan man återförsäljer andras programvaror och säljer egna och tjänster därtill. Katrin, gillar du det nu? Ja, det är ingenting jag har i portföljen, men det låter ju väldigt spännande när Erik beskriver det så. Men du vill istället prata Bufab, hur? Ja, men Bufab tycker jag är ett intressant läge just nu. Inte lite high-tech då, som Adnode, utan ett handelsbolag som hjälper sina kunder med inköp och kvalitetshantering och distribution av skruvar och muttrar egentligen och delkomponenter till större maskiner. En ganska välspridd kundbas med stora globala bolag. Så Bufab har också en global footprint, även om då Sverige är fortfarande den viktigaste marknaden. Det är ganska intressant just för att det är så här små artiklar som
inte kostar så mycket för kunderna, men det kostar ganska mycket att hantera dem. Så att BUFAB hjälper ju kunderna att spara pengar. Och brukar bli en ganska bra ekvation också när de är ändå affärskritiska. Det är ju väldigt viktigt att exakt skruva på rätt plats och rätt tillfälle. Och det brukar man göra att man också kan ha god lönsamhet i en sån här affär då. Men ett intressant läge tycker jag är konjunkturen i ryggen. Vi var inne på tidigare, liksom industrin går väldigt bra. Det brukar också sippra ner till underleverantörerna. BUFAB har haft några år där de har haft det lite kämpigt med en hög dollar då. Men trots det lyckats bibehålla sin bruttomarginal. Och nu börjar man få igenom lite prishöjningar samtidigt som dollarn har varit svag. Så det borde ge lite extra vind i ryggen. Och man är också duktiga på att göra små förvärv och fortsätta sin M&A-resa. Så jag tror att det kommer bli en intressant höst för BUFAB. De är väldigt kvalitetsinriktade. De har ett väldigt välinvesterat och fint lager i Värnamo också. Så att, Du såg en lite lägre lönsamhet i Q2, men det är en tillfällig effekt, tror du? Ja, det tror jag är en tillfällig effekt. Jag tror det här är lite långa cykler. Det här är ett riktigt bolag. Ett riktigt fint bolag med otroligt fin kultur. Ett småländskt praktbolag. Man kommer ner till Värnamo och huvudlaget där, så Sverigechefen, han känner alla som jobbar där. Han vet dem till namn, vad de gjort på semestern. De äter i samma lunchrestaurang, han och vdn och Jörgen och de som jobbar där. Det är ett bolag som har en riktig företagskultur, inte bara på PowerPoint. Det låter som ett Gert Erik-bolag. Precis. Ja, men det tycker jag. Ja. Men du är ändå lite försiktig. Erik är lite försiktigt lagd och han vill lyfta fram ett bolag vars vd sa så här om Q2. Ja, det är det bästa resultatet vi gör någonsin, så det är klart att vi är ju nöjda så långt. Men vi ser ju ändå att det finns mycket kvar att göra i de städer vi är i norra Sverige. Så vi ser att vi har kommit en bit på vägen, det finns mer att göra. Och vi tror att vi kommer att presentera ännu bättre resultat. Och 2017 kommer det att se riktigt bra ut. Han var väldigt nöjd. Ja, det kan man ju säga. Men vi har hört många förvaltare som har ändå börjat dra öronen åt sig när det gäller fastighetsbolag. Men du ser på Diös på ett lite annat sätt. Ja, men jag tycker det görs ett fint bolag. Alltså, de har mycket mot sig. Det är ett fastighetsbolag. Många räds fastighetsbolag generellt. Dessutom har man fastigheterna norr om Dalälven. Och då har man tagit bort en stor del av investerarkollektivet till då. Och kroniskt tagit bort dem. Men det syns också i värderingen. Här är ett bolag som har 19 miljarder fastigheter. Det är ett ganska stort bolag. Och man äger innerstadslägena i Luleå, Umeå, Sundsvall, Östersund. Och i de här regionala huvudorterna, där är inflyttning, inte avbefolkning. Och det byggs faktiskt nytt i de här orterna också nu för tiden. Och där får man till en fantastisk värdering. Man har till ungefär knappt 8 gånger kassaflödet. Så om man ser det som en obligation och lägger längst ner i byrålådan, så har man 12-13% avkastning varje år om man nu skulle få en nuvarande del. Och då har man också gjort en historiskt sett en väldigt bra förvärvsdel när man har köpt fastigheter. Så att det kan man lägga på toppen utöver det. Och skulle man jämföra då med vad man får på räntebärande instrument, så är det bra. Skulle man jämföra mot vanliga aktier på storbolagssidan, så är det också bra. Och man har ett ägarlett bolag. Bob Persson driver det här bolaget via Persson Invest. Stabil och trygg huvudägare. Man får en utdelning mellan 5-6% de närmaste åren. Ett fint, välskött bolag. Fastighetsbolag, Katrin, vad säger du? Känner du köpsugen på? Nej, men jag tycker absolut inte att man ska utesluta fastighetsbolag. Det kan ju vara otroligt fin kvalitet och visa på god avkastning. Titta bara på Balder liksom, över tid som den har gått sedan 2009. Så absolut. Sen har inte jag just Diös, men jag tycker om Beijer-Ref, till exempel. Jag menar Diakarnegi. Just det. Ja. Diös med en obligation. Bob. Då fick vi in Bob också. Precis. Vi tittade lite på Bob innan. Han kändes väldigt seriös. Jag kände inte till Bob Persson och Persson Invest innan. Men... Nej, med skog och fastigheter. Alltid lär man sig något nytt. Vi är tillbaka nästa vecka. Trevlig helg.